Det känns så jävla konstigt. Aha. Jag tror inte jag klarar detta. Okej. Okay. Hej allesammans. Hur fan börjar man? Hur fan börjar man? Hejsan, hejsan. Elin här. Idag ska ni få följa med mig. Matilda är inte här. Matilda är hemma. Men det är väl bara kul, tycker jag. Skitroligt. Ni ska få följa med mig när jag åker till stallet. Tyvärr en skittråkigt regnig dag. Tanken är att vi ska tvätta honom idag. Lite senare. Han har eksem i svansrot och man och pannlugg. Dock är det, eller som tur väl är, så är eksemen ganska bra för tillfället. Så att jag försöker inte pilla på dem för mycket och fippla med det för mycket liksom. Vad gör man inte för sin bästa kompis? Nej, Matilda är min ride or die. Det är min absolut... Oj, hejdå. Hon är min absolut bästa vän. Alltså om ni inte följer henne så borde ni fan göra det nu. Alltså annars blir jag irriterad typ. Matilda är den människan som står mig absolut närmast. Hon är en sån fantastisk lyssnare och hon finns alltid där och hon... Trots att hon har problem med sina egna saker så skulle hon aldrig tumma på att ta hand om mig när det behövs. Jag älskar henne. Skulle nog faktiskt inte kunna vara en dag utan henne. Tror jag inte. Så följer ni inte Matilda så börjar jag göra det nu. Både här på YouTube och på Instagram såklart. På TikTok. Matilda älskar TikTok. Det är det bästa. På Instagram heter hon Matilda Klintefors och stall Matilda Klintefors. Varför jag skrattar är för att det är... Jag ser så framför mig varenda gång hon säger sin namn. Liksom användarnamn på Instagram varje gång. Jag ser det framför mig. Hans mat, vi ska mocka, fylla på med ny halm. Jag tror att vi ska gå ut och ta av hans täcke för det är blött och han ska ändå gå in om en liten stund bara, om några timmar. Så att vi gör så. Han har redan blivit riven idag, så det ska vi inte göra idag.
Okej, nu ska vi göra hans vad blir det? Morgon- och kvälls hink. Hans eftermiddagshink är redan klar och står på hyllan. Nu gjorde jag igår innan jag kom hem. För jag var här efter att han hade varit sin eftermiddag. Det han äter, det är den här. Ska vi se. Ett allergifoder från Höre. Som är helt utan melass. Helt utan havre. Och onödiga grejer eftersom att han är en så stressad häst. Så det han får det är att han får knappt en sån här skopa. I sin kvällshink och i sin eftermiddagshink. Och sen så får han en halv skopa med Lucerne på morgonen. Lucerne pellets som ska äta. Sen så får han även ett mått biokol varje dag. Och även delar jag upp på eftermiddagen och kvällen. Delar jag upp hans decilitermått med torkad citronmeliss. Så. Så han får i sig det. Citronmelissen ska ju vara bra för eksem. Osäker på om det funkar för alla hästar, men det ska också vara bra mot det lugnar och underlättar matsmältningen. Och man kan även ha det till brunstestorn till exempel. Och det är inte jättedyrt heller. Sen brukar han även få morot eller äpple i sina hinkar. Och det är det. Mineraler får han varje morgon också. Men de som äger stallet, de som vi hyr plats av, de står för det. Här ingår persilage, fritt med halm, havre och mineraler. Tyvärr så äter inte han havre för att han blir ju crazy. Nu ska vi göra lite eftermiddagsmat till han. Han går just nu i en hage som inte är jättemycket bet i. Och de dagarna han går i den hagen så får han en liten lyft med hörnen. Han har sett mig. Han har hört att jag har visslat. Hej!
Nu ska vi gå ut och borsta lite. Han kommer inte tycka att det är skitkul, men han kommer tycka att det är ännu tråkigare att gå in och bli borstad. Om vi säger så. Då är vi klara här. Ja. Det var det för idag. Så det är dags att gå hem.